Klimatomställningen ska genomföras genom EU för ett grönare, friare och säkrare Europa. Så lät det under regeringens pressträff gällande klimatpaketet Fit for 55. Regeringen redogör för hur detta lagstiftningsprojekt är det mest omfattande någonsin och att det har förhandlats i rekordfart. Klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari kallade förhandlingarna som ägt rum kring Fit for 55 för citat historiska, slutcitat. Och sade att det visar att EU har ledartröjan i det globala klimatarbetet. Regeringen har under ordförandeskapet i EU prioriterat att få alla delar i paketet godkända och pratar om en ansvarsfördelning mellan länderna. De nämner också utsläppstullar som innebär att det ska tas ut en kostnad för utsläpp av koldioxid på varor som importeras. Det ska göra att länder inte ska kunna köpa sig fria från att släppa ut. Ett förslag som med rätta har fått mycket uppmärksamhet, menar Romina Pourmokhtari, är förslaget gällande att nytillverkade diesel- och bensinbilar inte kommer att säljas från och med 2035. Om bara några år kommer vi att ha elflyg i luften och om ungefär 5 mandatperioder ska utsläppen vara på netto noll. Romina Pourmokhtari menar dock att EU inte begränsar Sverige att sänka reduktionsplikten. Men där pågår fortfarande förhandlingar.